Susan! Hej på er! Det var verkligen ett tag sedan. Sorry about that. Men som ni kanske vet så har jag alltid tjatat om att jag vill ha seasons! Och nu får vi det, äntligen! Och det finns ju massa folk som säger att vissa saker är dåliga och vissa saker är bra. Och jag är bara så här, jag är så glad. Jag är så glad att vi har fått seasons, äntligen. Jag vill bara ha väder. Det är allt jag vill ha. Alltså om de bara släpper en expansion med bara, kolla vad snyggt det är, kolla vad snö! Så skulle jag vara jättelycklig. Men kolla, vi får traditioner. Alltså de är jag så nyfiken på hur de, alltså vad vi kan göra egentligen. Och så här. Och sen så får vi tydligen, fick jag reda på idag, att man kan vara, att barnen kan vara scouter och få så här badges. Och ja, hej på dig du. Så. Så det ser jag verkligen fram emot. Och nu kör jag den här trailern lite långsamt. För att, varför kör den snabbt? Så man missar saker. Kolla, man kan komma och ge presenter. Och det kunde vi redan om man gick till Little Miss Sams hemsida. Och tankade hennes gift giving mod. Men jag tror att det kommer bli lite bättre än det ändå. Så att det ser jag också fram emot. Alltså det kommer bli så bra. Så egentligen så vill jag bara göra en video för att tala om för er att jag är glad nu när vi äntligen får seasons. Och jag kan inte vänta till den 22 och nu är det den 11. Åh herregud. Det är 10 dagar kvar typ, eller 11 dagar kvar. Det är inte ens 2 veckor. Fattar ni? Fattar ni? Åh, det kommer bli så fantastiskt bra. Så det jag ser fram emot mest är snö. Snö, helt klart. Och regn. Bara för att jag ser så himla mycket fram emot att kolla på det här vädret liksom. Allting är helt peachy. Det är så himla fint väder och simmarna är glada och det är liksom... Men hur ska man kunna skapa en rimlig misär när vädret är fint hela tiden? Det ska ju regna och vara trist. Och så. Så det ser jag fram emot allra mest. Och ja, att de ska kunna göra snögubbar och så här. Men jag är himla exalterad över att vi får så himla mycket ny funktionalitet. Som kalendern. Alltså den. Alltså jag hade aldrig kunnat komma på den grejen ens. Eller jo, det hade jag ju, om jag hade verkligen tänkt. Men jag trodde aldrig att vi skulle få någonting så bra. Och sen så, folk är ju på E3 nu och har fått spela lite. Och de säger att the attention to details är det bästa. Att de, när de går ut och det är kallt ute så går de så här och fryser och går lite snabbare eller någonting. Alltså bara att de påverkas. Men oj, jag måste backa. Kolla här. Jag älskar det här packet. Jag har alltid sagt att det här är vad jag vill ha. Och det är liksom så. Men alltså när jag såg den första trailern så kunde inte jag låta bli att säga, vad i helskotta är det där? Alltså seriöst, för den sticker verkligen ut den här lövhögen. Alltså kolla texturen här liksom. It does not look good. Så att, men jag tycker inte det gör någonting. För att jag vet ju, alltså jag har redan en mod i mitt spel som gör bättre texturer på stenar och på gräs och på, ja, på lite löv och så här. Så att det ser mycket bättre ut. Och den, det hette någonting om El Salvadorada, ja, eller jungle mod thing. Och jag förväntar mig helt iskallt att det kommer inte dröja många dagar innan någon har gjort det här snyggare. Och om det dröjer för länge så tror jag bestämt att jag själv kan göra någonting som ser bättre ut än det här. För alltså bara en lite bättre textur på löven här kommer ju göra den mycket bättre. Och då är det problemet löst. Liksom. Vi har funktionaliteten, man kan myspisa där i tror jag. Och man kan hoppa i den och sådär. Så det är liksom allt vi vill ha. Åh, bikupan!
Det här är alltså inte så här first reactions, för jag har ju tittat på de här tidigare. Och jag har inte orkat göra videos här. Vi kan prata om det en annan gång. I alla fall, så bikupan är ju ytterligare ett sätt som simmarna kan försörja sig utan att ha ett jobb. Och det tycker jag är bra, fler sådana sätt. Sen måste man tweaka det så det blir svårare, för det är alltid för lätt. Och sen har jag hört, jag har inte sett någon vidare information om det, men jag har hört att vi fått ett helt nytt UI för gardening, vad heter det, trädgårdsarbete. Och för den som inte vet så betyder UI user interface, och jag tycker att det är knasigt att de säger user interface och inte graphic user interface, för att det är väl inte textbaserat, eller hallå. Men som jag skrev tidigare idag i någon kommentar, så nu för tiden så är det väl så ovanligt att man har ett non-graphic user interface, så att man skippar G helt enkelt. Hälsningar farmor. Det är jag väldigt nyfiken på. Vad kommer vi få? Alltså jag var så här, okej, så växterna kommer blomma. Här ser vi ju gräs som inte ser så glatt ut. Men växterna kommer blomma i alla fall, så de kommer väl ha lite mer så här live stages. Och det har de ju redan haft liksom, för de först så tar det ju tag innan man får skörda dem, och sen så tar det sen när man skördat så tar det ju tag innan man kan skörda igen. Men det kommer liksom vara tydligare nu, med att det kommer liksom vara tomt och sen kommer det blomma och sen kommer det. Och kanske att man bara kan skörda en gång om året. By the way, så är det ju ett så här problem med år. För att jag gillar ju ganska, alltså jag tycker verkligen om Sims 4, att det är ganska så här fast paced. Alltså ni får ursäkta att jag slänger in så mycket engelska uttryck, men jag tittar ju bara på engelska videos här och pratar bara engelska på jobbet, så att, alltså jag har lite svårt att bara hålla mig till svenska. Och kolla, den går ju runt. Det har inte jag sett förut. Sorry. Kolla, det är ju the scarecrow. It's walking about. What? What's it doing there? Look, it's walking around. I alla fall, vad höll jag på att prata om? Jag tror att det var växter och sånt. Det som jag startade med på tidigare, det har ju varit att om man vill evolvera sina växter så har man varit tvungen att ta dem en och en. Men sen så har jag lagt märke till på senare tid att om man tar evolve, eller utveckla på sin växt, så har simmen faktiskt gått och utvecklat fler om man inte gör någonting. Jag undrar om den här också blir långsam nu. Jag vill ha långsamt. Ja, tack. Jag kommer klippa i det här, så ni kommer ju missa en massa saker. Seasons! I alla fall. Men om de säger att vi kommer få ett UI, kommer vi få liksom någon form av ruta där vi kan så här välja vad vi ska så, eller alltså jag kan inte ens föreställa mig det här. Alltså det är ju jättespännande att vi får grejer som inte ens jag kan föreställa mig. Hur bra som helst. Jag har inte förhandsbokat det här paket. Och det är för att jag vill ha det så snabbt som möjligt. Ain't that strange? För att jag förhandsbokade ju katter och hundar, som ni kanske har hört mig säga tidigare. Och när det släpptes så strulade det för massor med folk som hade förhandsbokat. Och deras ordrar låg liksom inne i något skumt databassystem som inte liksom släppte ut till dem. Och jag kunde inte tanka ner det. Så att min enda lösning för att typ få det typ dagen efter det släpptes, för det tog så lång tid för mig att hitta den här lösningen, var att säga jag vill inte ha den här orden, trycka cancel in i origin på ett jättekrångligt sätt. Det var inte jättelätt att hitta det, jag var tvungen att googla mig fram till det, och sen var jag tvungen att köpa det från cdkeys.com köpte jag det från, och där var det billigare. Så jag är inte nöjd med det, så att jag har inte förhandsbokat seasons, men jag kommer att köpa det så fort jag kan, och jag kommer ju kolla runt och se vart jag kan få det billigast, såklart. Så att ja, förhoppningsvis så får jag det billigare på grund av att jag inte förhandsbokade, vilket jag tycker är så fel. EA Games, fix this please! Nej men alltså, om jag förhandsbokar någonting, då ska jag ju, alltså då har jag ju lovat dem pengar i förväg, eller liksom jag har ju till och med gett dem pengar innan spelet ens är släppt. Det ska ju jag ha någonting för. Om inte jag får typ 2 dagar före alla andra eller någonting sånt, så ska jag ha det billigare, inte gratis.
hallå. Nej men alltså, varför ska man förhandsboka om man inte får någonting för det? Det är ju jättekonstigt, så jag har inte gjort det nu. För att jag ser inte fördelen med förhandsboka. Så det får ni jättegärna skriva om vad ni tycker. Eller vad har ni förhandsbokat Seasons? Och kommer ni köpa det på launchdagen? Eller kommer ni vänta på en rea? För att jag ska tala om för er. Jag har nu äntligen köpt My First Pet Stuff. Och det var på rea. Så det köpte jag nu via Origin. Och jag har kollat efter billigare på andra platser, men jag har inte hittat det. För, och jag har inte spelat det ännu. Men ja, jag kommer väl spela det sen. Och ursäkta Pixel Lady, jag använder din video som backdrop. Anledningen till att inte jag köpte det på en gång var för att jag tyckte att vad jag kunde se så var det enda som jag faktiskt ville ha från det var den här hamsterburen. Och jag tyckte att 100 kronor för en hamsterbur i ett Sims-spel, alltså, nej, det var inte riktigt värt det. Inte när jag får hela MC Command Center för mindre än det per månad i och för sig. Så jag har ju betalat mer än 100 kronor för det, totalt. Så att, men, nej, men jag tyckte inte att det var riktigt värt det. Men när de hade på rea så okej då. Alltså, jag vill ju ha alla stuff packs och jag har pengar så mimimi. This one. Oj, jag ska pausa. För här står det så här att du kommer inte se när en ny säsong börjar eller en ny årstid börjar, så kommer du inte se det på en gång, utan det kommer liksom påverka naturen runt dig gradvis. Det är ju så häftigt. Så jag tror att det är ju sommar i spelen som vi har nu. Men gud, varför händer det här hela tiden? Jag blir knäpp. Det är sommar i spelen som vi har nu. Så om vi väljer höst så kommer det liksom bara bli höst. Men om vi skulle typ välja vår, så tror jag att det kommer, alltså, då kommer inte bladen från träden automatiskt försvinna för att det skulle ha varit vinter innan. Utan jag tror att det bara kommer börja blomma blommor. Men det är ett experiment man kan göra. Men det är ju bara en gång per save game. Sen så antar jag att de går i den här ordningen hela tiden. Jag skulle vilja att vi kunde ändra på det. Och jag skulle också, ja just det var det jag skulle prata om förut när jag började tänka på annat. Det här med årstidslängden. Jag tror att det kortaste vi kan välja är 7 dagar. Och jag ser ett problem med det, och det är att eftersom jag gillar att spelet går ganska fort, så har jag på normal, tror jag, livslängd. Och det betyder att man är till exempel tonåring eller barn i 14 dagar, vilket alltså då är 2 årstider om man har årstider på det kortaste. Ja, som ni alla vet så brukar man uppleva alla sina årstider medan man är tonåring. Inte bara 2 av dem. Men, alltså, för eftersom Sims år är lite annorlunda än vanliga år i verkligheten, så är det ju, det här är ju någonting som vi alltid har fått leva med, att att barnen föds liksom, och sen så är de ju bara bebisar i 2 dagar, och sen så blir de stora utan att det har varit säsongsändringar, och på riktigt så skulle det ju kanske ha gått ett helt år. Men jag känner ändå så här, vi får liksom leva med det. Och jag tänker så här, har ni tittat på Game of Thrones? Har ni det? För det är bra. Och om ni har det, så vet ni att barnen där, de säger alltid så här, you were born during the long summer. De har liksom blivit så här 8 år, och det har bara varit sommar i deras liv. Så de bor ju uppenbarligen på en annan planet som har en längre omloppsbana runt solen, och vinklingen på planeten vet vi ingenting om. Och det är en annan sak som jag ska prata om, längden på dagarna, för det undrar jag över. Men vi har inte hört någonting om det. I alla fall, så då man tänker sig att simmarna då bor på The Sims Planet, liksom, som är en annan planet som har en mycket längre omloppsbana än jorden runt den solen de kretsar kring, men kortare än i Game of Thrones, för där är det hysteriskt långt. Plus att där verkar det också vara så här att, alltså, det här är ju, har ju inte med Sims att göra, men det verkar vara så att årstiderna verkligen, eller att
deras år varierar i längd. För att det verkar säga det är long summer, som att de ibland har en kort sommar. Så hur den där planeten wobblar verkar ju lite, alltså den verkar ju vara som någon form av, ja, det verkar ju vara lite slumpmässigt. Så att jag skulle vilja zooma ut där och titta på omloppsbanan. Jag tror inte det kommer hända. Anyways, längd på dagar. Ni vet ju att anledningen till att det blir sommar är ju för att här är solen och planeten lutar så här och vi bor här uppe. Alltså det här är axeln på jorden som den snurrar runt för att det ska bli dag och natt. Ni vet hur det funkar. Ja, och där, här, om man är här och det är sommar, då är det ju längre dagar. Det är ju inte 12 timmar dag och 12 timmar natt. Det är ju bara på vår och höst när det är så här vårdagjämning och höstdagjämning. Och så jag undrar hur, om vi kan ställa in det, om det här är en inställning eller om det kommer hända automatiskt eller om de inte har tänkt på det. Risken är ju att de inte har tänkt på det. Och det skulle jag tycka är orealistiskt. För jag vill kunna ställa in att i det här området så blir det inte natt. Eller liksom, det blir inte mörkt när det är sommar, och när det är vinter så blir det inte ljust. Det skulle ju vara ganska tråkigt att spela med och för sig, men okej, kortare liksom, så att det bara är ett par timmar ljust. Det skulle jag vilja ha, det skulle vara häftigt. För då blir det så här, jag har ju bott i Jokkmokk och där är det verkligen så här, när solen går upp och det är ljust och du tänker så här, jag hade tänkt ta en promenad idag, då är det så här, jag måste göra det nu för att annars får jag gå i mörkret. Så då kan det bli att man faktiskt kommer iväg och gör det på ett bättre sätt. Så, ja. Så det tänker jag, när jag har gjort färdigt den här videon, då ska jag skriva en tweet på Twitter och se och hoppas att en simguru svarar mig om längd på dagar och om den informationen redan finns. Skriv i kommentarerna, för jag vill jättegärna veta om de har tänkt på det. Men annars så, nu vet ni att jag är jätteglad för seasons och jag har inte slutat göra videos här, jag har bara inte gjort det på skit länge. Det finns videos här som jag ska göra. Det finns en video där jag pratar om saker som har hänt för jättelänge sedan, som om det är framtid, som med Annika i. Och det, så är det. Så att tills vi ses nästa gång när det än blir. Ha det så bra så länge. Hejdå!